Så, då var vi tillbaka. Idag, då var det en helt vanlig kväll. Jag tänkte ut och åkte. Jag tänkte faktiskt åka till affären, köpa lite nya kläder, få lite klient med sånt i Holland som jag hade. Jag kom till affären, fanns mycket fina saker där. Liksom jag kände att jag ville ha en mössa eller något sånt där. För det börjar bli lite kallt. Det börjar bli december nu i Holland. Det börjar bli lite småkyligt. Köpte mig en vanlig grå mössa så där. Köpte också en till tröja, kände att det var väl ganska fint. En fin grå, den såg väl ganska bra ut tyckte jag. Och nu har jag inte mycket pengar kvar som ni ser. Men jag gick ut ur affären helt normalt, slängde pengarna på bordet och gick helt enkelt. Och när jag väl kommer ut, då blir jag terrorattacken. Det blir en terrorattack mot skytteliga ledaren i Holland, Anton Jansson. Polisen efter han direkt och ja, någon försökte spränga upp min bil. Eller de gjorde det till och med. De försökte spränga upp hela mig, man ska vara helt ärligt. Men the show must go on, som de säger. Showen måste fortsätta. Kan inte sitta och gnälla för det. För nu är det match mot FC Groningen. Och som ni ser där så har vi borta plan. Vi ska åka till Groningen och spela lite fotboll. Och vi får första chansen här. Jag gör inte en övertäck så vi tar mig förbi backarna. Trycker sig förbi båda två. Är lite friläge, skjuter. Men vad var det där för skott? Ja, det var exakt den fråga jag också ställde mig. Vad fasen var det där för skott? Gör en överstegsfint, tar sig förbi ena backen. Gör en roulette och tar sig förbi den sista backen. Jag är fri. Spring då, skjut. Nej, jag missar. Skjuter mitt på målisen. Alltså, känner att avsluten måste förbättras ibland, känner jag. Men här har jag lite tur med studsarna. Ta mig förbi. Och jag tänkte, nu passar jag över. Och han skjuter. Och han gör mål. Vilket mål han gör. Hedlig passar över. Kastelainen. Någon dong dong dong. Gör mål i 59:e minuten. Och vi har 1-0. Kolla, det var inte långt ifrån att han missade den där. Herregud. Senast jag gjorde sån här pass över till en mätspelare så sköt dem i ribban. Så jag var lite osäker på att de skulle missa den här gången också. Kolla, det var verkligen inte långt ifrån att de missade som så där. Jag drar också på ett vanligt skott där man var, varför inte liksom en bra räddning av mål. Sen tar mig förbi där, trycker sig förbi backen. Gör en roulette, tar sig ur, får lite ur position faktiskt. Stannar upp, skott fint och förbi han. Får på ett skott med vänstern. Men som ni vet så är jag högerfotad så det var väl inte världens bästa skott. Men vi får vinsten i alla fall. 1-0 av, och jag gjorde en assist i alla fall. Så jag är ganska nöjd med min insats där, men 3 poäng är väl det viktigaste. Sen går vi in i träningslandskamper mot England och Frankrike. Första matchen blir vi tvungna att simulera. På topp som ni ser kör vi med Elmander och Gudetti. Jag tror faktiskt att Zlatan var skadad eller någonting, för han är inte med på bänken heller. Så det är väl någonting fel på det. För ja, annars skulle han ju starta helt klart. Men som ni ser, Gerard plockar upp ett gult kort. Lallana gör mål, men Elmander sätter dit den direkt efter och det står 1-1 men är helt enkelt. Men Jarvis sätter dit 2-1 faktiskt, och det ser en tung uppförsbacke just nu för det svenska laget. Englands mål blir skadat, men det hjälper inte. England vinner matchen. Nästa match får jag spela till och med, och det är mot Frankrike, så det är inte mycket enklare där inte. Men vi väljer våra gula tröjor, de märker sina mörkblåa tröjor som ni ser laget. Elmander, jag, Duric, Elm, Wernblom, Molins, Wendt, Ekstrand, Hollander, Johansson och Nordfelt spelar den här matchen. Som jag sa tidigare, Zlatan måste vara skadad för han var inte på bänken den här matchen heller. Eller så vill han bara vila. Vill inte han spela mot så här träningsmatchen med Zlatan, jag vet inte riktigt hur han tänker. Men de får en frispark, slår in den och där är Younis Gabul och nickar in den där. Målvakten var på den, han touchar lite men det räcker inte tillräckligt som ni ser. Väldigt fin frispark, jag vet inte riktigt vem det var, men där har vi Kabul som hoppar högst och vinner nickduellen. Målsen kunde väl kanske styrt undan den lite bättre, men liksom de gör mål. Och sen får Wernblom få chansen, han springer så fint, han skjuter, men det är också en väldigt bra räddning av franska målvakten. Vi får en till chans här, passar till mig. Jag får på ett långskott, men det är en enkel räddning av målvakten där. Tänk om den hade gått in liksom, det kunde bli lite snyggt. Men Wernblom med bollen, passar till Elm, över till Durmic.
Och han skjuter i stolpen, skjuter han alltså. Väldigt nära att vi tar en 1-1 blir det. Men matchen slutar så där och det franska laget vann över oss. Och som ni ser, jag fick bara en 5,7. Väldigt dålig match faktiskt. Fick inte många chanser eller någonting där. Men vi går in i fjärde matchen för idag då, och det är emot FC Utrecht. Jag vet inte. Som ni ser, jag kör ensam på topp egentligen. Jag får en bra passning av Derrider. Och sen vet jag inte vem jag ska passa. Jag passar snett innan tillbaka till Derrider igen. Men vad får han på för skott? Jag undrar det också. Det var ganska nära, men såg ut som det var en liten snedträff eller någonting. Men ändå fin passning av mig, lite snett innan tillbaka. Lite sån här chip tillbaka till Derrider. Men han fick ju inte riktigt på skottet som vi alla ville. Sen blir det en hörna på D också, som vi slår in och jag ropar efter, men jag får den inte. Men där är Braber och han får på en väldigt bra nick. Men det är också en väldigt fin räddning av deras målis. Jag får bollen passa till Braber igen, som får på ett bra skott alltså. Men den där målisen har spelat väldigt bra den här matchen och gjorde en till väldigt fin räddning. Se där, väldigt fin, fin räddning där. Men jag får en till chans att passa till Derrider. Tillbaka till Tavares, som ni ser. Han är fri, han skjuter och han gör mål. Och vi har 1-0 i 83 minuten. Det är inte John Tavares, det är någon annan Tavares som sätter dit den. Kul också att mina matchbröder kan göra ett mål, för det var mycket mål från mig känner jag. Men jag fick inte ens en assist på den, jag var knappt inblandad till målet kändes det som. Men 1-0 har vi. Och vi får en till chans också, jag skottfintar, tar mig förbi ena backen, skjuter på bra skott. Men också en väldigt bra räddning av deras målis igen alltså. Ni ser reprisen här, tar mig förbi den där backen precis, skjuter också, men kolla på den där fin, fina räddningen. Men matchen slutade också 1-0, Tavares enda målskytten. Och ja, vi vinner den här matchen, kul att se. Men det också börjar dra sig mot slutet på den här videon. Jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Lämna gärna en like om ni tycker om den. Men det är allt för mig. Så hej då.